Hallå, hallå, German Scientist här och idag har jag en liten domination på Stadium. Och det här var en match för några veckor sedan. Jag spelade med Nico, Simon, Johan lite fler tror jag. Vi körde ett par matcher, det gick riktigt bra. Jag tror vi vann det mesta. Där ser ni mig misslyckas. Jag fick panik. Jag såg den första killen och började skjuta på honom, men så kom en annan kille så jag blev lite distraherad. Ja, den här matchen är inget speciellt egentligen tror jag. Gick väl ganska bra men det är inte så att jag liksom wow, German scientist, vilken beast. Inte riktigt, men den var kul att spela, det hände en del roliga saker. Och ja, annars, det är sommar. Ni får ursäkta fläkten om ni hör den. Eller om brusutdelningen är lite konstig för att min dator lider av en sjukdom som heter mycket dålig datorrus. Och jag tycker det är väldigt jobbigt att visa en förhandsvisning av videon som jag kommenterar samtidigt som den då spelar in min röst. Så att, plus att det är sommar som sagt så att det är väldigt varmt här. Eller väldigt varmt här, inte just nu, men ja. Jag har fönstret stängt så att det inte ska bli ytterligare en massa störande ljud. Så att det kunde ha varit lite svalare här inne. Men hur som helst, nu tror jag snart, jag är väl på en killstreak här tror jag. Jag tror att det händer en del spännande saker här snart så jag får hålla utkik. Men jag tänkte prata lite om Grupp 935, den här svenska sommarkanalen jag gjorde med Simon Icewildfires. Vi har fått ett par prenumeranter där, men vi har inte lagt upp någon ny video. Och det är för att jag har inte fått kontakt med Simon, det svenska viruset. Han har inte varit online, men så fort han är det så ska vi väl spela in något och lägga upp det. Nu händer en rolig sak här. Jag plockar upp en farmas med grenadlaser, jag älskar sånt. Har min Blackbird uppe. Ser en kille där. Boom. Ha. Fick min chopper. Boom. Ha. Fick mina hundar. Ja, när jag ser en grenadlaser på marken så känner jag, fan jag måste ta upp den. För att då känns det som att nu ska jag få smaka på sitt eget recept, sin egen medicin eller vad fan man säger. Och det där var ju riktigt kul. Båda två skotten var kvar. Tog fram det, sköt först en kille, fick min chopper. Och så hörde jag att B höll på att bli kompromisserat. Så jag sprang fram och laddade om, tog nästa granat och matade på dem. Så var det två där och så fick jag min chopper, eller mina hundar också. Så jag kallade först in dem och så kom jag hem min chopper. Men jag snabbspolade den för den chopper på Stadium är inte bra alltså. Fick väl några kills men inte speciellt mycket. Jag tror hundarna gjorde det mesta. Ni ser, de gömde sig där inne i souvenirshoppen och Stadium och baren och allt möjligt. Ja, den är ingenting att prata om. Så där ser ni att det var väldigt snabbspolad. Men, ja, vad ska jag säga? Jag höll på att prata om grupp 935. Den här zombie-kanalen. Men jag tror att jag sa det mesta jag ville säga egentligen. Vi ska väl lägga ut mer klipp så fort jag bara får spela lite mer zombies. Jag brukar inte spela så mycket själv. Det är väl kul att se hur långt man kommer och så här, men det kan bli ganska jobbigt också. Att bara sitta och spela om och om igen. Då är det roligare att spela med folk. Det känns också som att det blir svårare då. För när man är själv, då har man liksom. Man behöver inte lita på andra eller rädda andra eller sådär. Utan när man är själv, då har man hela banan öppen så man kan springa runt. Och när man är flera, då kommer ju zombies från olika fönster mot alla spelare. Men när man är själv kommer de ju bara där man själv är. Så man kan liksom, om man förstår spelet och spelat så man vet hur de funkar lite så kan man kontrollera vart de ska komma och köra sitt rape train som Syndicate skulle säga. Så att det är liksom lite lättare i solo. Och därför blir det också lite tråkigare tycker jag då. För att jag orkar inte liksom spela till runda 40, 50, 60. Även om jag tror att det skulle gå. Men ja. Nej. Det är liksom roligare att spela med fler. Det är väl lite samma som med Left 4 Dead och sånt där annat.
Och på tal om det så har vi funderat på att lägga ut lite fler, lite gameplay från andra zombiespel också på den kanalen, men jag får väl lägga upp en kommentar där och fråga om vad ni tycker om det. Hur som helst. Kliar i min panna. Ja. Matchen börjar inte lida mot sitt slut riktigt än, men där tror jag misslyckades jag totalt att defenda B. Jag vet inte vad som hände. Jag kanske skulle. Jag vet inte om jag hade. Nej, jag tror inte jag har någon granat. Min preview är så dålig, men jag kunde väl kanske ha sprungit fram och skjutit på dem. Men hur som helst. Jag känner mig riktigt sugen på att göra lite andra gameplay. Commentaries och lite annat. Lite andra videos. Jag skulle vilja göra som jag har sagt då, lite GTA och lite Skate också. Jag känner jag vill spela. Det var ett tag sedan jag spelade. Jag har spelat lite Minecraft. Jag har funderat på att köpa det. Det finns ju en gratis variant av då, Classic Mode. Man kan köra gratis på hemsidan. Så jag har kört den lite. Så jag funderar på att köpa det. Jag tror inte jag kommer kunna spela det och eller spela in det för att spelet lackar. Bara som det är eftersom att, tro det eller ej, så fult som det är så är det ganska krävande. För att det är hela världen genereras ju liksom och det är block och det är en jäkligt stor värld så att där laggar det lite. Men det är kul. Så när jag har fått en ny dator, eller fått, man får ingenting här i världen, men när jag har köpt en ny dator efter jag har fått ett nytt jobb, fått ett nytt jobb, ja. Fast jobb får man ju om man bara söker. Men då ska jag köpa en dator och då ska jag, borde jag kunna spela in då lite gameplay från olika PC-spel också, vilket är kul. På tal om ingenting så har jag kopplat upp min dator till TVn. Förut har jag försökt, men det har alltid blivit något fel med upplösningen och aspect ratio, om det är någon som vet vad det är. Jag vet inte vad det heter på svenska, men bildförhållande kanske det heter. Det är som så här bioformat, det är en bredare bild. Widescreen 16:9 eller 16:10 och så 4:3, det är ju gammal. Den gamla fyrkanten. Här var matchen slut helt plötsligt, tydligen. Och jag kastade en granat in i ingenstans. Jag ser inte min score, men den är väl någonting i alla fall. Och ja, det var väl som det var. Fan, jag som höll på att berätta om mitt bildförhållande. Ja, vi får ta den någon annan gång. Ciao!